Det här är hemskt. Att äta eller inte äta. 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 Sunny-chan, har du någonsin rengjort? Matamål! Så vi är i princip skruvade, eller hur? Vad ska vi göra nu? Parappa, vilken tid sa Mr. Tide att han skulle komma tillbaka? När jag pratade med honom var han på flygplatsen och det var ett tag sen, så kanske en timme eller så. Hur som helst, låt oss börja jobba så fort vi kan. Va? Jag antar att du har rätt. Vi gör det. Jag vet inte hur mycket vi kan reparera detta på en timme, men låt oss försöka ändå.